Godmorgon internet! En sak idag nummer 471 den 30 januari. Ska handla om när GPT börjar prata med GPT, när AI börjar prata med AI. Men jag ska ta det från början. Jag har gjort mängder med dedikerade GPT och det är ett, ett gränssnitt som du har tillgång till som betalande prenumerant av, av ChatGPT. Och i det här gränssnittet så kan du bygga dedikerade egna GPT -er. och det beskrivs kanske enklast med ett exempel. Jag har till exempel en som heter En sak idag content companion. Och den har jag gett fyra olika uppgifter. De två vanligaste är att den ska hjälpa mig att researcha ett ämne eller att den ska ge mig metadata på en på en, en sak idag. Så jag laddar upp en transcript. Och så får jag tillbaka ett förslag på en rubrik och en sammanfattning på texten. Jag får eh, taggar och så vidare i ett, i ett väldigt strukturerat format. Eh, de andra två, det är att jag har en, som, en funktion som ska utmana mig och en funktion som ska förklara vad som är bristerna i ett, ett resonemang. Men jag kan bygga på med fler funktioner. Och För att skapa en sån här då så kan jag till exempel ge den en, en beskrivning av vad jag vill att den ska göra. Så jag sätter ett ramverk för den. Jag har 8000 tecken på mig att beskriva vad den ska göra för någonting. Så här vad, den, vad den heter, vilken tonträff den ska ha, vad jag tycker är viktigt, vad den ska undvika och hur den ska interagera. Och Det är där jag har definierat mina fyra funktioner också. Så att jag beskriver funktionerna, vad de ska göra, vad jag förväntar mig för output och så definierar jag det. Jag kan också ladda upp dokument till min GPT som då blir en del av kunskapsbasen. Så där har jag till exempel laddat upp exempel på mina mest säljande, bäst presterande en sak idag historiskt. Så den får en idé om hur rubrikerna ska se ut och hur den här beskrivande texten ska se ut och så. En, en, en sån här dedikerad GPT som till exempel då min en min ensakidag content-companion. Den har då också tillgång till de vanliga funktionerna i eh, ChatGPT. Så den kan gå ut på nätet och surfa. Den kan köra små programsnuttar och så vidare. Och de här är väldigt kompetenta. Svinenkla att bygga. Eh, och jag har gjort en beskrivning som ligger ut på nätet på hur man bygger de här. Eh, men i alla fall, poängen nu, den nya som helt plötsligt bara dök upp och som jag först i efterhand förstår att man inte hade gått ut på bredden och pratat om och att, att det liksom drisslade ut så här lite grann efterhand som det alltid brukar göra. Det är att en, när jag sitter i chat GPT, nu, oavsett om jag sitter i en dedikerad GPT eller jag sitter i den, den vanliga ChatGPT 4, så kan jag kalla på en av de här specialbyggda GPT-erna. Så jag hade till exempel, jag, jag satt här och, och researchade en, en sak och så kom jag på att vänta här nu, det här skulle jag kanske kunna göra en, en sak idag. Och då kallade jag på min en sak idag content companion med en att, en at, sån här vanlig kanelbulle. Och så sa jag, eh, kallade in den och så sa jag turn this into en sak dag. Och så fick jag en en sak idag. <laughs> med rätt numrering, för den har ju koll på mina, mina flödesnummereringar. förslag på rubrik och, och en, ett, ett innehåll då. Och det fick jag ju nu utan att ladda upp en transcript vilken den funktionen egentligen är gjord för. Men den hade ju hela kontexten av den diskussionen som jag satt och hade i den öppna chat chat-GPT där jag hade gjort min, min research. Och det, här är ju, det här betyder ju egentligen att för varje verktyg som du skapar, för varje GPT som du bygger och lägger i din verktygslåda eller för varje GPT som du hittar där ute som någon annan har gjort som kanske kan göra diagram till dig eller som kanske tomtar iväg till, till någon annan sajt. Ja men du vet för var och en av de specialbyggda verktygen som finns i den här verktygslådan nu så kan du bara plocka in dem när som helst och kalla på dem i vilken annan konversation som helst. Så vad som har hänt här är att du har gett ChatGPT tillgång till en fantastisk verktygslåda. Och precis som tidigare så är det ju du som sitter och faktiskt hackar ihop det här. Och det här tycker jag är så intressant hur gränsen mellan normies och nördar suddas ut här nu. Du kommer inte längre undan om du ska utnyttja det här fullt ut så kommer du inte längre undan att bara vara en användare av de här verktygen. Utan du går hela tiden in och skruvar på verktygen själv också, du anpassar dem efter hur du vill att de ska fungera. Och jag har glömt att sätta på mig micken. Attans också! Vi får se om detta funkar ändå, annars får jag helt enkelt göra om det. Ja, det här var en sak idag nummer 471.